Och sen får Bobby Lane och göra mål och det gör mig så sjukt glad. Ja, han skulle bjuda Elias Ekström på en öl efter den där passningen. Men vad säger du då? Jag menar, vi såg alla hur bra Robert Lane var förra säsongen och hur tungt det var för er när han gick sönder i fjärde matchen mot Växjö. Jag menar, vad betyder det att få självförtroende in i Robert Lane? Nej, men det betyder mycket. Han är en viktig spelare för oss och tycker han har gjort ett fantastiskt bra jobb den här säsongen också. Han tar mycket stort ansvar i defensiven och som sagt, han betyder mycket för oss. Så att, ja, det är så sjukt kul för honom att han äntligen får göra det målet. Man kan ju se det på glädjen på dina lagkompisar också. Ja, nej, precis. Och det visar väl vilken grupp vi har där inne. Vi bryr oss om, vi värnar om varandra och blir fantastiskt glada för varandras skull. Så att det är kul.